Då är vi inne på motioner. Det är svaret på en motion. Utred förutsättningar att skapa en alkoholpolitisk poliklinik i RÖ av Emil Broberg, V. Och förslag är att avslå motionen. Och med det ordet lämnar jag ordet fritt. Och det är Mona Olsson, V, som har det. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Först ett tack för det svar som vi har fått på vår motion, även om det inte motsvarar vårt eget bifall till motionen, ska jag säga. Jag ska ge några perspektiv. Motionen handlar alltså om att utreda möjligheten att inrätta en alkoholpoliklinik, en alkpool på US. Man brukar lite slarvigt säga att det dricks mindre nu för tiden. Och det stämmer att det är en nedåtgående trend sedan 2000-talet. Men svenskarna dricker samtidigt mer alkohol idag än vad vi gjorde i mitten av 90-talet. Fler än 300 000 barn beräknas leva under förhållanden där man påverkas negativt av vuxnas alkoholkonsumtion. Där behöver vi ha ett barnperspektiv, ett barnets perspektiv som Marie lyfte igår och också ett barnrättsperspektiv som vi hörde om tidigare idag. Och många barn, kanske de flesta, längtar till sommarlovet. Men allt för många barn får ångest när de tänker på sommarlovet, för de vet vad som väntar hemma. Och ett barn redan är ett barn för mycket. Och jag hoppas att flera av er har tagit tillfället i akt att prata med representanterna här ute för ÖLN, Östergötlands läns nykterhetsförbund. För de har mycket att berätta i de här frågorna. Så det här är fortsatt ett samhällsproblem. Och det är viktigt att kunna erbjuda rätt hjälp i rätt tid. Och den här målgruppen kan inte vänta. Tanken med en alkoholpoliklinik skiljer sig från den mottagning som finns på garnisonen idag. Och om man samlar vården på US så finns det personal på plats dygnet runt, vilket gör att personer i behov av stöd snabbt och smidigt kan få hjälp. Här utnyttjar man alltså det faktum att det redan finns en dygnet runt verksamhet som man klär på med flera funktioner. Det betyder att en patient som kommer in akut direkt träffar personal som kan hela verksamheten. Tillnyktring följd av bedömning och planering och inneliggande eller poliklinisk behandling. Samverkans betydelse kan vi inte nog betona, och det hörde vi också om förut i föreläsningen. Det ökar tillgängligheten och ger en mer sammanhållen vård. Det ger en enklare och tydligare väg in i vården. Det finns också, menar vi, ett behov av att förstärka och lyfta fram beroendevården. Det ska alltså inte vara som det har varit tidigare, utan nu vill vi utreda möjligheten att få en helt ny beroendevård, en som bygger på samverkan. Jag stannar där, tack. Tack, Mona. Då går vi vidare till Kerstin Sjöberg, se. Ja, men då vill jag börja med att tacka för motionen som ju handlade om att utreda förutsättningarna för en alkoholpoliklinik i Region Östergötland, och där man just ville samla slutenvård, tillnyktringsenhet, beroendemottagning med läkemedelsdelning i samma lokaler. Men det handlar alltså om US, vill jag bara skicka med, för TNE finns inte någon annanstans. Men det är ju angeläget att människor med beroendesjukdom får tillgång till vård för att uppnå bättre hälsa och stöd också för att komma till rätta med skadligt bruk. Men just den här ansatsen att vilja samla alla alkoholrelaterade problem till en och samma plats låter sig ju inte göras på US. Det finns ju inte plats, helt enkelt. Och idag så är det ju också tillfälliga lokaler, känner vi till. Det har ändå funnits med den här tanken tidigare i processen att samlokalisera. Och det har också beaktats.
Men just då har man ändå kommit fram till att TNE och slutenvården, det är på US, medan beroendemottagning är i samverkan med Linköpings kommun på garnisonsområdet. Och det är inte alltid mer positivt att allting är just på US. Och när man har frågat just de patienterna i enkäter och sådär, så funkar det ganska bra just att komma dagtid till garnisonen. Men jag ska också tillägga det, för jag var faktiskt i måndags och besökte TNE, att man kan, det finns de som får sin läkemedelsbehandling också på TNE, så att, som vill ha andra tider, så att den dörren är inte stängd. Och när den här motionen skrevs, så det är ju ett tag sedan, och det har faktiskt glädjande nog hänt en hel del i att just hur man nyttjar lokalerna och hur man har kunnat få till det med verksamheten. Så att idag så har man nu hittat bra lösningar, både hur ambulansen kan köra in inomhus med de som kommer den vägen, och att vårdrummen för TNE, det är riktiga rum med toalett, och att de också är lokaliserade nära där slutenvårdsplatserna är. Och det ger ju en bättre både trygghet för personalen och också mer en bättre vårdkvalitet. Så idag så ser det ändå mycket bättre ut än när motionen skrevs. Jag tackar för att ni skrev den ändå. Och, men just de här frågorna är alltså utredda. Kerstin, din tid är slut. Ja, så avslag på motionen. Tack. Då har Mona begärt replik på Kerstin. Och det är ditt, Mona. Tack. Och tack Kerstin för svaret. Och det är som du säger, det har hänt mycket sedan vi skrev den här motionen. Bland annat så har ju samsjuklighetsutredningen presenterats i november 2021. Och där står det till exempel: insatserna till dem med samordningsbehov måste bedrivas integrerat under samma tak. Och det står också att all behandling av skadligt bruk och beroende ska vara ett ansvar för regionernas hälso- och sjukvård. Ja, idag är det bara ett mindre antal som kommer till avdelningen, säger man. 5 stycken är det just nu, men det beror ju precis på hur man styr patientflödet. Och en sån här klinik, det får ju inte bara vara en plats där man kan hämta sitt antabus. Det måste vara ett ställe där man får vård och hjälp mot sitt beroende. Så vi får avslag idag, men vi kommer att lyfta frågan igen och hoppas att vi kan samarbeta runt en bra lösning. Tack också, Mona. Tack så mycket. Då går vi tillbaka till ordet till Kerstin. Ja, tiden går fort. Ja. Nej, men motionen handlade ju om att utreda det här, och det är ju det som vi tycker är gjort, och det är därför som det blev avslag. Men just samverkan är ju jätteviktig att få också. Det är inte bara antabus man får där på garnisonen, utan man har ju stöd och behandling också. Och verkligen viktigt att ta nytta av samverkan med kommunens verksamhet också. Så ja, det är ett jätteviktigt område och angeläget, precis som du säger, att kunna få hjälp vid de här svårigheterna och beroendesjukdom. Och just att det också är anhöriga som ju tar stor skada och drabbas förstås. Så att en viktig fråga, det kan jag hålla med om, men utrett, och att min bild är att det funkar ändå bra. De har hittat bra sätt idag. Tack. Tack Kerstin. Då går ordet vidare till Fredrik Sjöstrand, M. Där har vi Fredrik. Tack så mycket för ordförande. Som sagt, jag har inget annat yrkande än det som kommer från regionstyrelsen. Men Mona var ju uppe och pratade om att vi behöver en helt ny beroendevård. Och då kände jag att nu behövde jag känna mig manad upp. Och sen tog hon upp lite grann det jag faktiskt tänkte säga, nämligen kring samsjuklighetsutredningen. Och
kan ju säga att det är en utredning som är, den remisstiden avslutad, nu liksom väntar vi på något liksom besked från statsmakten om hur det blir. Och det är en ganska stor reform som innebär att vi också flyttar en hel del ansvar från den kommunala nivån till den regionala nivån. Om den sen skulle vara skatteväxling eller om det skulle vara genom att man tar det via statsbidraget var väl lite olika bud på. Men det är ju liksom ganska stort. Jag tänker att i det arbetet, för det kom, jag skulle säga antingen till jag går upp, det är att den där utredningen kommer att vara en stor bubblare under nästa mandatperiod. Vi kommer att ägna ganska mycket tid, åtminstone vi som sitter i hälso- och sjukvårdsnämnden, att faktiskt hantera den här utredningen nästa mandatperiod. Så heads up till er som tänker liksom sitta i hälso- och sjukvårdsnämnden nästa vända. Så med det skulle jag faktiskt säga att man kanske ska lugna sig lite med att liksom rusa iväg och göra om väldigt mycket. För jag tror vi kommer ändå behöva ägna en stora del av nästa mandatperiod att göra, stöpa om både beroendevården och den psykiatri som är kopplad dit. Tack så mycket. Tack. Då har jag ingen ytterligare talare. Kan vi gå till beslut? Då har vi fått ett avslagsyrkande på motionen och ett bifallsyrkande. Jag tänker pröva dem mot varandra. Godkänn den propositionsordningen. Beslutar styrelsen att avslå motionen? Beslutar styrelsen att bifalla motionen? Jag finner att vi har avslagit motionen. Reservation för V.